Right. I am live. Hello, Blitzkrieg. Yeah, the game looks great. Now let's see here. If I just do that, it should start right up. I hope it's visible in the stream. Should be. Should be. Do I need to press a button? There we go! That worked as well. Here I am! Oh, why does everything... Everything is super fast. What is this? Gotta check this shit it's out. Okay, try again. Overclocking. No, nothing. Video? Nah. Okay, if I do this. Fair eps. There we go. Please wait, loading. I just bought a new phone today, since my old phone was fell out of my pocket and down onto the stone, onto a stone, and the lower bottom half, the lower half of the screen just didn't respond at all. So I needed to buy another one. It was expensive, but it was totally worth it. There we go. So where were we? Here we were. Yeah. And I need to climb up here. I remember the last time I was here. Not the last stream, but the last time I was... I play the game. It was, this was some part that I had some difficulty playing. Okay. Die. Come on, yes! No. Fuck it. Damn, need to be quicker. But those black stuff in the ceiling are in the way. Alright, doing it again. We up with it. Oh, was there something here? I need to just check what was over here. Nothing. Oh, this is where I fall down when I stumble on the. Can I climb up here? No, I can't. And I probably won't be able to. Oh, but I can go there. Can I? I won't risk it, since I don't know if I can get up again. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down, I get knocked down. Whoop. Oh.
I was looking at the. I need to show you guys. I was looking at a controller. Where is it? Here it is. Reload. Yeah, this. I was looking at this controller. It looks fun. It looks like a good controller. I saw some video on YouTube also that yeah, it seemed like the kind of controller I should get. Come on. And the last one. There we go. Very good. Very good. What's here? What was here? Oh, that's the chain. I've done everything there. Yeah. Yeah, let's see here if I. Yeah, that one crushes me. Please wait, loading. Load faster. I want to go. I need to get down there. But to be able to get to the other side, I guess that I need to kill that guy on the right and push that blob on the wall. I think. Trying again. Jumping over, killing that guy, pushing the seed thing, climbing up. Climbing a bit further than I usually do. Kill him, jump over there, and I'm done. Going there, kill him. Oh, and kill him. There we go. No, shit. That wasn't good. Oh, perhaps I could put in some. I could put in. If I put the game on my screen there, which you can't see. I will click the studio mode. I will go to that layout. Where's that? Shut that down. I will take the Groove Player. I will copy it. I will paste it in the retro reference. Where is it? There it is.
put it there. There. Great. Put it up a bit, perhaps. There we go. That looks good. Oh, I should even put it all the way there. Yeah, that's okay. There we can see the logo. Berber. There we go. Now we can have some music on as well. And you can see what music it is. There we go. Oh, and I had a... I had a SNES thing here too. Gonna start that one. It will display it there. I will move it there. Lower the volume a bit. All right, here. Need to really. Oh. Doing again. Det är svinsvårt det här ju. Det är vansinnigt. Så ja. Nu är det en där uppe. Den skjuter jag så. Nej, det gjorde jag just inte. Men kom igen då. Nu hinner jag inte igen. Alltså de här, åh, de här knapparna alltså. Jag måste nog skylla på dem alltså. Lägga där så. Så, nu kan ju ni se mig lite grann också. Och så klättrar vi. Nej! Ah. Så dumt det! Hopp! Så, där. Charge up! Charging, power up, charging, what the fuck? Så. Okej, kom igen då, så jag hinner. Det finns som en. Yes. My god, äntligen. Kör fan en vad heter det, save state på den. Så ja. Hur ser det ut här då? Ah. Oh.
Hey! Fuck it. Jag kan inte loada. Då blir det frame limit on off. Det är ju inte rätt. Men varför sparades det? Varför kommer jag tillbaka dit nu då? Det är konstigt. Märkligt. Konstiga knappar. Ja, ja. Ja, ja. Go again. Upp. Så. Där. Döda den. Skicka iväg fröet. Växa fröet. Klättra upp på växten som blev av fröet. Klättra upp ganska högt. Där. Nu skjuta. Nu hoppa. Gå vänster. Skjuta. Bra. Save state där. Ah. Med F2 bytte jag slott. Det är därför jag... Så, okej, okay, F1 där. Oops. En gång till. Ja, lite grann får du ta och... Och så sista. Och det hann jag inte. Nu så. Och säg någonting. Ja. Där var kedjan. Där är någon. Sådär ja. Så ska vi göra med. Ah! Där var den till. Du lurkar lite medan du tenta skriver. Det blir jättebra, Susanna. Det går så bra. Yeah.
Så här långt kom vi aldrig i spelet, Sanna. Kom hit då. Men. Usa. Nu är frågan. Eller jag. Shit alltså. Oj. Fan. Nej. Men måste jag typ... Måste jag spela... Jag vet inte om jag har kommit förbi demon ens. Jag vet inte om jag började spela hela spelet. Nej, jag spelade... Jag spelade... Vad heter det? Hela spelet på PlayStation. Kom hit nu då. Där ja. Och klättra upp innan han... Åh, shit. Och så har vi ihjäl de här bara för att se om jag skulle ramla ner. Vad händer om jag går här borta förresten? Finns det typ ett rum här? Nej, det var bara en liten... grotta eller något. Nu kom en sån med, ja. Det var ju typiskt. Men kan du bara... Så ja. Kan jag klättra upp här? Nej, det kan jag inte. Okej. Okay. Då är vi klara där, antar jag. Och så ska jag hoppa tillbaka här med. Okej, det var det. Jag måste klippa. Nej, men för du spelade kanske... Men demot klarade du väl igenom? Alltså precis när man har klättrat upp där på det här berget liksom. Damn it! Creature type for sorcery! Tjena! Tack så hemskt mycket för the follow! Ja, precis. Vi ser den där äckliga lilla rosa saken, precis. Och så spelar jag inte mer. Jag får med att du spelade hemma hos någon polare, va? Det vet jag inte om jag spelade. Det kanske jag gjorde. Tjena, CTS! Ja, du är så välkommen så. Jag håller på. Det här är slutetappen i Heart of Darkness. Som jag... Så jag hoppas på att klara av det här nu ikväll.
Men vad som helst kan ju hända. Då ska vi se här. Just det, och nu kommer det såna jävla där. Ah, ja, okej. Okay. Tjenare hyvan! Välkommen till streamen. Fan. Precis, det där gör jag inte en gång till. Åh, kom igen nu då, en till. There we go, äntligen, tack så mycket för den. Nu ska vi se här, jaha, just det, här är det klart. Den tryckte jag på. Nu ska jag bara gå ner här och se vad som finns här nere då. Jag spelade ju det här spelet för, eller vad heter det, ett demo av det här spelet för länge sedan. Och sen så klarade jag aldrig av det, och sen så hittade jag det på, jag spelade en PC-variant. Och så hittade jag en PlayStation-variant istället. Så nu kan jag... Och sen så klarade jag av det, men jag ville... Oj! Ah, jag kan inte döda den. Bad, då kom det två. Ja, ät den. Ja, inte mig. Hur är det med er annars då, Hivan och Creature Type Trophy? Vad pysslar ni med? Och Sister Susanna för den delen också. Eller Sister Susanna vet jag att du kör ju din... Oj, shit, vad är det här? Ja, inte så. Skulle jag inte gjort. Okej, så jag måste... Det är någonting där uppe, jag ser det. Som fladdrar. Ha! Jag såg dig. Tror inte du kan lura mig. Fin, ska lägga mig, ska snart lägga sonen. Ah, Hivan. Spelar lite Eve. Det spelade jag lite grann. Oj. Men... Sluta! Vad händer nu? Oh, jag kunde göra någonting. Jag kan... aha, nice. Då gör jag den och då kan jag klättra upp där. Här kan du inte göra någonting alls. Rosa lilla fjant. Oh, oh, oh. Upp. Ah. Jag går ner där nu utan att... Oj. Han gör ingenting. Okej. Skitsamma.
Ska vi se här. Vad finns det här inne? More fucking saber wolves. Och maggots. Och maggotar. Det finns det tydligen också. Jajamensan. Maggotar icke att förglömma. Tyvärr. Med min upp. Såja. Sådär. Vad fan skrattar du åt? Rosa tramsfjant. Så, okej, så jag måste... Det kan jag inte göra, nej. Kan jag hoppa? Nej, det gick inte heller. Om jag gör två stycken. Nej. Så det är något sånt liknande jag behöver göra då. My god. Ganska likt Another World här, ja. Det är det. Nu kommer den, ja. Men för att jag ska kunna göra något vettigt så måste ju en av dem, jag måste göra flera stycken. Men släpp då. Det här spelet alltså. Nu ska jag bara hoppa ner där nu då. Kan jag springa och sen hoppa över till den sidan, tror du? Det kunde jag. Och då kom jag dit. Det är bra, för då kan jag ha ihjäl lite varelser. Häng dig ner. Haha. Haha. Jävlar. Nu ramlade jag ner. Det var inte så bra. Jag måste dit på något sätt då, antar jag. Ja. Så, och vad händer om jag trycker på den? Och den ner. Hmm.
Så han har snott den magiska stenen. Master, look, the magic rock. Now I've got the power. Oh, you have power too. Well, not for long. Just a joke. Va? Jag har... Nu kan jag inte döda grejer längre. Men what the fuck? Okej, då kan jag... Jaha. Vad gör jag då? Om jag hoppar ner där, kommer den bron gå sönder och jag kommer åka ner någonstans då? Det vet man inte. Måste hämta lite vatten, känner jag. Ett ögonblick, hörni. Vatten, stan full av vatten. Åh, vatten. Ikran i hatten. Så kom vi ut ett gäng från Åland. När det var någon som... Varför kör de omkring en massa... skruttbilar som låter så mycket. Okej. Finns det någonting här? Nej. Och här fanns det väl ingenting heller. Det var bara stängt. Okej, jag hoppar ner här för att se vad som händer då. Han ska elda upp den. Men hur... Där ja. Nej, eldades jag ju upp. Upp, upp. Nej. Men försvinn. Där uppe i taket. Ska du ramla? Nej. Nu gjorde du det. Den... Ja... Thank you.
Så, nu trycker jag på den för att se vad som händer. Är det så att den här öppnar sig? Det gjorde den inte, nej. Okej. Okay. Upps. Ja, jag struntar i den så länge då. Jag är här, men jag är ändå inte här. Lyssna med ett halvt öra. Dags att laga mat, okej. Okay. Det som är grejen, det är därför jag måste döda dem, för att den stänger snarare då. Okej. Okay. Kommer det här igen. Why do I always get these jumps? Master, look! The magic rock! Now I've got the power! Could it be? You have power too. Well... not for long. Oh. Well, not for long. I'm floating around on my... heter det? Something platform. Just det, nu kan jag inte göra någonting här. Men elda då? Har vi det här? Ingenting. Hur ska jag göra här? Oops. Fan gör du? Nej. Så kan vi inte göra. Yes. Ah! Där måste jag skynda mig att springa. Men hur gör jag då? Måste jag hoppa över honom kanske? Det måste jag. Och därför måste jag gå långsamt. Ja, absolut. Det liksom lär sig en liten del i taget. Kryper den jäveln precis bakom mig. Hur ska jag komma undan den då? Men... men, hallå? Jag såg inte ens vad som hände. Ah! Ah. Där var mitt. Upp! Ba-da-ba-ba-da-ba-ba-da-ba-da-da. Kan jag klättra upp här? Det skulle jag inte, nej. Utan jag ska klättra upp. Så. Utan magiska krafter är ju det här väldigt, väldigt svårt då. Men jag gör...
Så. Och sen gå tillbaka. För att vad händer då? Jag vet inte. Ja, det kanske har kommit steg på väggen. Vi får se. Det har det. Ah. Vad är det här uppe nu då? Ah. Men vad fan nu då? Oh, whoops. All right. Det är mycket nu. Precis. Ja. Men det här är den som åt upp min precis. Han käkade upp min laserpistol innan, eller blixtpistol. Så nu har jag fått tillbaka mitt vapen. Det är ju nice. Det är någon gång. Nej, men... Och då var den där, ja, det kan man ju tänka sig att han var där och skulle ta och hölla... Fan, vad fan. Ja, de är rätt läskiga. Nu då, nu ska vi se här. Den öppnade där. Då
öppna den där. Ah! Oh, ja. Men varför? Du ska ju ta sats. Varför gör du inte det? Så. Vad fan? Nej. Det var det nyckeln. Precis. Nu så. Hoppelihopp. Okej, jag skiter i honom för att se vad som händer. Hur många är det här nu då? Det är en sån här för evigt grej nu, så att jag bara får... Det här nu är det enda jag kan göra. Det var nära. Okej, så skulle jag göra. Okay, pal, you got a microsecond to get my dog before I blow your nose for good. Wait, please. I don't know where your little doggy woggy is really. But listen, can we make a deal? I've got a plan that's beautiful. Really? Look. Join the pieces of the meteor together. See that? Then we throw it in the black hole. Right down on him. And hey, it's a bye-bye bat brain. Okay, but you stay here while I get the rest of the pieces. All right. Getting the rest of the pieces of the... Hallå? Varför? Ah, ja. Ska jag rulla dem allihopa hit då, eller? Ja, vi testar. Da-da-da-da.
Oj, oj, oj. Det var det, ja. Kill you. Okay, glittering up here again. Kan jag ta mig åt andra hållet också? Nej. Jo, det kunde jag. Vad är det? Finns det här? Ah! Där. Och så en knapp. Som öppnar den. Måste någon stå på den? Ja, då måste jag ha... Jag vet inte. Ta mig vidare här på något sätt. Aha, det är någonting där. Den har tryckt på. Gå ner där. Och då har den hamnat där. Jag får... Den är där. Jag står på den och skjuter på den. Ja. Och sen får jag klättra ner. Och sen får jag gå runt och hämta den. Så ja, precis. Bam, para, pa, pa, pam, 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 pa, pam, pam, pam. Det där är sten nummer 2. Ja. Var det sista stenen här nu? Now it's your turn. Menar du med det? Jag menar det. Men nu undrar jag, hur kom jag till det här? Till det stället där? Au. Står han på den, då är den nere. Då betyder det att när han står på någon av dem där så är han... Ska du inte flytta på det? Nej. Thank you.
Okej, där måste jag kunna klättra upp då. Men jag klättrar upp här först för att se vad det är som finns ovanför. Upp, upp, upp. Nu tryckte jag på någon knapp. Vad som nu händer då, det vet jag inte. Där är den. Jag måste upp och trycka på den knappen. Så och så. Antar jag att jag ska kunna komma förbi här. Jajamensan. Mm-hmm. Ah! Och där blev jag ju mosad naturligtvis. Naturligt. Men hur var det? Kunde jag klättra upp? Här. Nej, det kunde jag inte. Han blir platt. Jorden är platt som en pannkaka. Hiddly huddly ho. Han blev eld. Han brann upp. Die cut laser dance. Nej. Hoppsan, hoppsan. Så kan vi gå. Nej, det var ingen rolig låt. Inte den heller. Nej. Det här är ett helt annat spel. Det gör ingenting. Men vad betyder den där? Jag vet inte. Kan man gå här då? Då öppnar den sig. Jajamensan, men då har jag koll på det här. Nej, men jag hoppar ju! Blir fler nu. Så. Nej. Nu ramlar jag ju bara för sakens skull. Känns det som så. Nu så. Har du tagits bort? Ja, men det kanske är... Det kommer andra evenemangen sen då. För jag menar, de ska ju fortfarande spela eller sätta upp musikalen. Det är ju inget som har ändrats. Men det kanske är, de kanske vill att det är någon annan som ska göra vad heter det? Själva evenemanget eller sånt där liksom på Facebook så att det ska vara rätt person. Jag vet inte. I'm only speculating. Ja, då får jag gå upp igen. Precis som jag ska springa hit bort. Trycka på den knappen, springa tillbaka. Så ja. Och nu börjar jag inte springa så långt. Så, och sen ner där. Och sen har jag den där. Bra. Mm.
tryckte jag ner den där. Så är den där. Och för att så. Så. Och sen skjuta den dit. Hoppa dit. Klättra. Böja mig ner. Ja, och det där är den, ja. Det här går ju bra, tycker jag. Upp och närma sträck. Typ så. Och det här bör vara sista stenen. Får vi se vad som händer. Jag ska gå. Men häråt. Får väl hoppningsvis börja om. Det här får jag börja om. Jenne. Alltså man blir trött på. Ja, men jag vet inte om jag ska ner där, alltså där de står. Alltså nu är det ju stängt här. Så nu kommer jag ju inte dit i alla fall. Och sen anledningen till att jag gick åt det här hållet så var för att den rosa bluppen pekade åt det hållet. Men var under? Alltså där under. Jag kunde inte. Det går inte. Det går inte att gå där. Jag kan inte krypa där heller. I've already tried. Tax. You have a microsecond to find my little doggy woggy. Well, where's your little doggy woggy gone now, huh? Where is he? Huh? Jävla otrevlig alltså. Bara hoppa ner här antar jag. Jävla styggebuss verkligen. Men hur ska man kunna klara av det där om man inte har. Var får jag börja? Där får jag börja. Och så är det en jävel där, jag ser honom.
Men dör någon gång då? Nej! Hoppade jag för tidigt. Precis. Varför är de så jävla resilient helt plötsligt? Nej! Jag tänker, det är ju spännande, det är liksom det är de första varelserna som vi stötte på. Det är ju samma sorts fiender. Vilket verkligen betyder att man behöver inte ha liksom svårare och svårare fiender för att det ska bli svårare nödvändigtvis. Utan man kan bara ha... Ja, nu vet jag inte vad som händer. Nu har vi såna äcklingar där, ja. Ah, fan. Vad är för sen? Nej! Men det är väl också ännu ett element med hans eldbar. Ja, precis. Jag trodde du menade att den var jobbig att ha ihjäl. Ja, de är inte jobbiga att ha ihjäl. De är lika jobbiga att ha ihjäl. Men de är ju... vad heter det? Det är som, nu är det ju ett par sådana här äckliga vargar där borta också. Nej! Och... Yeah.
Come in. Hey! Scarecrow! Hej, hallå! Kom och tänka på en sak förresten. Har mina emotes dykt upp än? Det har de inte, va? Ravlar emotesen? Nej, det har de inte. Jag har bara mina Franker face emotesen så länge. Hur är allt med Scarecrow då? Allt väl. Oh ja. Nej, fan. Lite seg. Det kan man bli ibland. Die, you mother foe. Ah, där klarade jag mig inte här. Försvinn. Det här spelet är svårt. Det är jävligt svårt. Jag kör på easy. Man skulle kunna köra det på hard också, men det gör jag inte. Jaha, de kom dit som en liten Deus Ex Machina. Eller måste jag göra någonting annat nu? Geronimo! No, don't! You kill us all! Eww, precis. Oj. Han håller med en hand. To face the heart of darkness. Det här fucking... Oj! Jag måste akta mig för handen. Alltså det här är ju scary for reals.
the fuck? Hey! Det är liksom bara, jag har kommit till ett mörkt, mörkt, ondskefullt ställe där allting bara är svart och mörker. Så det finns inte så mycket att se egentligen. Jag försöker ha ihjäl de här läskiga skuggorna medan jag kan. Eller skuggorna. Det kommer liksom en stor hand som bara mosar mig varenda gång. Fan. Så försökte jag liksom hoppa undan, men då... ville jag inte det. Kom igen då. It was a dream all along. Ah, så jävla fjantig pyjamas. Ja. GG. Fulast ever, I know. What's this? Junko!
やったー。あ、なるほど、フィアンティア。Ja, men vi kan ju fira med en... Skål. Alltså, är det slut eller vad är det som händer? Mm. Ja, den rosa blev... bestraffad med... Fabrice Visserot. Erik Schai är med överallt. Och Fredrik Savoie. Nu typ allt. Och Visserot. Och Erik. Och Christian Robert. Jag sa han. Precis. Aha, är det han? Jag bara, okej, ingen aning. Det var en fantastisk skulptur som han gjorde där i alla fall. Erik Jai hade rätt. Började den säkert röra på sig. Aj, ja, men sen. Det visste jag. Det är så svårt att lista ut visserligen. Jaha, nej, men det var alltså Heart of Darkness. Ett spel avklarat. Woohoo! Jag antar att jag får skriva upp en lista på spel jag klarar av att ta på streamen. Jag har någon lista här nedanför, tror jag. Bruce. Vad heter han? Bruce någonting hette han som hade gjort musiken. Att musiken är rätt bra. Jag gillar musiken. Väldigt. Symphonia of London. Så det är riktiga instrument, guys. Real instruments. Undrar om han har gjort någonting mer. Erik Maurer, sound designer. Yes, yes. Scarecrow, har du spelat det här spelet tidigare? Nu ser jag att du har skrivit att det ser ut ungefär som Another World, och ja, det gör ju det. Det är lite Another World feeling på det. Just det här var en PlayStation 1 version av spelet, men det finns en PC-variant också. Och det är den jag har spelat tidigare. Teacher Willy Röbke. Willy Röbke.
spelade jag ett demo för typ 100 miljarder år sedan. Och det var ju nice som så. Men sen så, jag hade bara en demovariant. Så det var bara den allra första banan som fanns på det demot. Och sen så har jag aldrig haft det. Så jag har kunnat spela det. Men sen så fick jag det av en bekant som hade det på PlayStation 1. Ska man ha 3D-glasögon? Put on your glasses and confirm. Jag har inga 3D... Har ni 3D-glasögon? Okej. Okay. Det här är säkert ascoolt. Kommer de alla till. Varför har han pekpinnen med sig på bio? Snälla, varför har han pekpinnen med sig på bio? Jävligt märkligt. Fan, jag måste skaffa mig ett 3D-glasögon så man kan se det här i 3D. Oh, sorry. Hasta la vista, bad breath. Så jävla 90-tals kids stuff. Alltså det är en ganska tuntiga grejer egentligen i det här spelet. Spelet vill inte dö. Alltså jag blir... Allt ska visas. Jag kommer ihåg att tänka på att jag spelade ett annat spel till Xbox original. Destroy All Humanity, heter det så? Destroy All Humans, heter det nog. Där man spelade en liten utomjording som skulle ha ihjäl alla människor. Det var väldigt, väldigt roligt. Och om man klarade av det spelet så kunde man låsa upp såna här gamla B-filmer. Det var någon B-film som följde med liksom, så här Plan 9 from Outer Space eller något sånt där med så här man såg trådarna i UFO:na som åkte omkring så här liksom, det var. Men ja, det var det spelet. Då är jag officially klar med det. Härligt. Då kan man ju fråga sig, vad händer nu? Ja men absolut, det gör vi Susanna. Frågan är vad jag ska ta och göra nu. Om jag ska ta och stoppa streamen så länge och planera nästa del. Jag tror jag gör så här att jag nöjer mig med det här för ikväll. Att nu har jag klarat av det här spelet och sen så är jag glad med det. Det tror jag blir jättebra. Men tack alla för att komma och tittade. Det var ju awesome. Ha det så fantastiskt så hörs vi en annan dag. Ha det Scarcrow. Så nu ska vi se. Hej, synes.